Hej och välkommen till en presentation av ekonomiprogrammet på Rudbecksgymnasiet. Jag heter Therese Sandblom och jag är lärare i ekonomi och är utvecklingsledare på programmet. Och jag heter Johan Bo och är också lärare här på ekonomiprogrammet, undervisar i juridikämnen och är också utvecklingsledare på ekonomiprogrammet. Den här presentationen vänder sig till dig som går årskurs 9 och ska söka till gymnasiet i hösten. Och till dig som vårdnadshavare till elev som går i årskurs 9. Vi är en kommunal skola och vi erbjuder ekonomiprogrammet med båda inriktningarna ekonomi och juridik. När du läser på ekonomiprogrammet, då läser du kurser som har fokus på företagsekonomi, juridik, entreprenörskap och samhällsekonomi. Men ekonomiprogrammet är ju ett brett program. Vi förbereder för fortsatta studier. Ofta pluggar man vidare inom ekonomi eller juridik eller något annat samhällsvetenskapligt område. Men som sagt, det är en bred utbildning och många vägar står öppna efter att man har gått hos oss här. När du gör ditt val till gymnasiet då och väljer ekonomiprogrammet så väljer du om du vill gå juridik och ekonomi. Men det valet kommer du få göra en gång till i årskurs 1 inför årskurs 2. För under år 1 så läser alla elever samma kurser och får en inblick i både juridik och ekonomi. I årskurs 2 när du har valt inriktning och för dig då som har valt juridikinriktningen så är det de här kurserna som du kommer att möta. Jag vill säga det också att du kommer gå kvar i samma klass oavsett vilken inriktning du väljer. Så i samma klass så går alltså elever som läser både juridik och ekonomiinriktningen under alla tre åren. Det är helt enkelt så att man går åt olika håll vid olika tillfällen när man har sina inriktningskurser. Och i år ett då, första året här, så har du ju provat på privatjuridik. Det har alla gjort. Som det är en obligatorisk kurs för alla på ekonomiprogrammet. Men sen i år 2 så börjar det skilja sig åt då, beroende på vilken inriktning man har valt. Du kommer i tvåan att läsa en kurs som heter affärsjuridik. Och den är obligatorisk för alla på en juridikinriktning. Sen läser man hos oss också en kurs i kriminologi. 100 poängskurs som man läser under hela tvåan då. Trean sen så är den obligatoriska kursen Rätten och samhället. Men du kommer också läsa en kurs som vi kallar för juridikspecialisering som vi har utformat lokalt här hos oss på Rudbeck. Och just kriminologin och juridikspecialiseringen är sådana kurser som det kan skilja sig åt lite grann för den som jämför olika skolor, men hos oss så ingår de i juridikinriktningen för alla, så det är ingenting som man behöver välja till utifrån sitt IV-val eller så. För juridikinriktningen så läser man också psykologi 2A och filosofi 1. De ingår där. Sen när det gäller matte så har man möjlighet att välja det för den som går på juridikinriktningen. Så matte 3B är en valbar kurs där. Och läser man inte den så kommer det finnas en annan kurs att välja istället. Då. Det kan till exempel vara ledarskap och organisation. På juridikinriktningen så jobbar vi en del praktiskt också. Det är ju en teoretisk utbildning, men vi jobbar med en del praktiska inslag där man får använda sina kunskaper i olika praktiska sammanhang. Till exempel i projektform tillsammans med andra kurser. Det gör vi både i ettan, tvåan och trean och provar olika varianter där. Annars så försöker vi ha studiebesök. Vi besöker till exempel rättsväsendets olika delar. Det kan vara tingsrätten såklart då, eller att man besöker Kumlaanstalten till exempel. Saker som vi har gjort under åren. Vi brukar plocka in gästföreläsare i olika sammanhang också. Och ibland tävlar vi också. Vi brukar delta i juridik-SM i årskurs 3 och pröva hur vi står oss gentemot andra skolor i Sverige.
Om du väljer ekonomiinriktningen så ingår de här kurserna. Under år 1 så läser alla elever på ekonomiprogrammet företagsekonomi 1. Och under år 2 och 3 så ingår fördjupningskurserna företagsekonomi 2, entreprenörskap och företagande och matematik 3b. Du har också möjlighet att välja mellan kurser som marknadsföring, internationell ekonomi, ledarskap och organisation eller företagsekonomi specialisering. Vi har ett speciellt arbetssätt för att få inblick i hur företag jobbar, och det är att du som elev kommer under årskurs 2 och 3 ha kontakt med ett företag. Vi kallar det för fadderföretag. Och det är ett företag i Örebro som du kommer ha träffa under några gånger och göra projekt och ta reda på hur de arbetar. På inriktningen så har du också möjlighet att bli diplomerad gymnasieekonom. Det är en extern organisation som tittar på vår utbildning för att se att vi håller en hög kvalitet och att vi ger en bra utbildning för dig som elev. Och du kan läsa mer om det på www.gymnasieekonom.se. Att vara elev på ekonomiprogrammet innebär, som du har hört nu då, att du läser en teoretisk utbildning, men som jag sagt, det finns praktiska inslag här också när vi jobbar till exempel i de här projekten som vi har beskrivit och kopplar det här till vardagslivet och till verkligheten utanför skolan också, för att där liksom få testa och använda sina teoretiska kunskaper på till exempel aktuella frågor som är på gång just nu då. Så vi försöker i möjligaste mån att varva våra arbetssätt och så att vardagen ser inte alltid exakt likadan ut. När du tittar på hemsidan så hittar du poängplan och en beskrivning av vilka kurser som ingår på ekonomiprogrammet. De kurser vi har pratat om tidigare, de kallar vi ofta för fördjupningskurser. Och det finns också någonting som kallas IV-val, individuellt val med 200 poäng. Och de kurserna kan du använda till att läsa andra kurser som breddar din fördjupning eller ger meritpoäng. Vi brukar också lyfta fram att vi tycker det är viktigt med lärarledd undervisning och lektioner på plats i klassrummet. Vi vet att det är det som ger bäst resultat och som fungerar bäst för de allra flesta eleverna. Vi kommer att ha rätt höga förväntningar på dig som elev. Och vi tycker att du ska ha höga förväntningar på oss också. Sen betyder ju inte det att vi lämnar dig helt själv, utan vi hjälper till såklart. Vi anpassar i möjligaste mån och vi har flera olika stödverksamheter för den som behöver det. Har du frågor till oss på ekonomiprogrammet så får du gärna höra av dig. Här hittar du våra kontaktuppgifter och även kontaktuppgifter till vår rektor Helene Schön och vår SYV Jörgen Johansson. Besök också gärna vår hemsida och vårt Instagramkonto som du ser längst ner. Där brukar vi uppdatera lite grann på vad som händer här på skolan och nyheter som dyker upp. Så följ oss gärna där. Annars vill vi tacka så mycket för att du har lyssnat och önskar dig en bra dag och varmt välkommen att söka till oss såklart på ekonomiprogrammet.